Skål. Har du en gammal porrtidning? Porrtidning, men den har vi här. Jag och Niklas har gett oss ut på vägarna för att besöka några av Sveriges tråkigaste platser och där försöka ha så kul vi kan. Den här resan har blivit verklighet tack vare våra vänner på Novo. Novo hjälper oss att spara ihop till en bättre pension. Och de kan göra detsamma för dig. Men vi pratar mer om det lite senare. I det här tredje och sista avsnittet i den här miniserien besöker vi Essunga kommun som faktiskt blivit utsedd till Sveriges tråkigaste. Centralorten heter Nossebro och väl där högg vi tag i första bästa person för att snacka lite. Vi har precis kommit hit till Nossebro nu. Vad är det för plats? En landsbygdsby. Allting finns ändå fast i en liten by. Är det så? Ja, vi har två matbutiker, vi har två krogar, vi har systembolag. Ja, vi har något av det här ryktet att Essunga kommun ska vara Sveriges tråkigaste. Det är ju ingen jättespännande kommun, det är det inte. Vad tycker du vi ska hitta på här idag för att ha lite roligt? På en torsdag? Ja, jag tycker inte kommunen i sig är tråkig, men det finns inte för mycket att göra, det gör det inte. Det känns lite motsatsförhållande nästan, det du säger. Ja. Vad tycker du om eran sax? Ja, den har ju haft ett världsrekord en gång i tiden. Den är inte störst längre. Jo, men den räknas inte som fungerande längre. Ja, det känns svårt att klippa någonting med den. Ja. Medan Fredrik gick in på ICA så begav vi oss mot kommunhuset för att träffa kommunalrådet Daniel Andersson. Ni som lyssnar på våran podcast kanske känner igen honom eftersom vi i avsnitt 38 garvade gott åt hur han säger ordet skottlossning. Så det är klart, jag kan inte sitta här och lova att det kommer aldrig vara någon skottlossning i Essunga kommun, men det är rätt sällan vi har skottlossningar här då. Skattlösningar. Skattlösningar. Om vi börjar där. Han har ju 5+ dialekt. Alla vokaler blir ö. Vi var väldigt sugna på att äntligen få träffa Daniel, men särskilt impade av kommunhuset, det var vi inte. Det är inte det flådigaste kommunhuset man har sett. Ser ut som ett serviceboende. Man är inte golvad för att det är så liksom glamoröst. Hallsbergs kommunhus framstår ju som liksom ett chateau. Versailles framstår ju som. Här kommer man inte ens in, va? Nej. Hejsan, jobbar ni här? Ja. Var är Daniel Andersson någonstans? Tjena Daniel. Tja, Niklas. Jonathan. Ja, ska vi ta en promenad eller? Ska vi ta en promenad? Ja, det gör vi. Ja. Vill du visa kommunhuset? Absolut, det är bara att se er omkring. Ja. Jag tror vi har sett tillräckligt. Vi såg fasaden, vi kan gå ut. Var ska vi gå någonstans? Jävlar vad det blåser. Vi kan försöka hitta någonstans där det är lä och sitta och prata då. Kan vi göra. Medan vi kämpade med konststycket att hitta lä i Nossebro kämpade våran ljudtekniker med att hålla sig utanför bild. Under den soliga men blåsiga promenaden genom downtown Nossebro så märkte vi vilken otrolig karisma Daniel besitter. Men vi var ändå tvungna att prata om den något trista anledningen varför vi hade kommit dit. Är det här Sveriges tråkigaste kommun? Absolut inte. Hur kul tycker du Essunga och då Nossebro är på en skala mellan 1 till 10? Ja, men jag tycker ju att det är en 10. Är det det? Ja, men jag tycker ju det. Ja, det tycker jag. Det här med kuligaste kommunen. Nej, men absolut. Vi har inte många uteställen att prata om överhuvudtaget. Så är det. Däremot är det väl många andra värden som gör att folk trivs här. Till exempel tryggheten. 93% är trygga i den här kommunen och gå ut när det är mörkt. Ställ den frågan i Göteborg. Det är mer skattlösning i Göteborg. Ja, visst att det skulle komma. Jajamän. Jo, men så är det ju. Och det är klart att jag ser ju hellre att folk tycker att det är tryggt att bo här än att jag har uteställen i aktiebolagsform, för det var ju det undersökningen kom. Det har du en poäng i. Nej, men sen händer det ju massa saker under hela året. Vi har en månadsmarknad som hållit på i 120 år liksom. Ja, nu tycker du det är löjligt. Jag tycker inte det är löjligt. Jag tycker bara inte att det är en USP för en liksom kommun att ha en marknad. Nej, du tycker inte det. Nej. Men det har ju alla. Det har väl inte alla. Och månader om marknad varje månad. Nej, just det. Hallå grabbar, ni får ha lite koll på läget. Två veteranmarknader som drar massor med folk. Och massor med olika sorters folk. Niklas tycker det är väldigt kul att du byter O mot Ö i många ord. Jaha, folk, sköttlösning. Innan vi började filma här så sa du att du dricker inte öl, vilket ju är fullkomligt liksom chockerande.
Det är väl inget konstigt med det. Man kan väl inte dricka något som inte är gott. Men den här undersökningen som är några år gammal där ni blev utsedda till den tråkigaste kommunen. Vi vägrar ju tro på det. Så vad ska vi göra idag? Ja, men vi ska väl åka stridsvagn eller pansarvagn, tänkte jag. Nu då, ni har en pansarvagn som bara står här runt hörnet i princip. Nej, den står hemma i min maskinhall. Du äger en pansarvagn? Mm. Så är det. Hur ser dagen ut nu då? Vi ska åka pansarvagn med dig nu innan lunch, eller? Ja, det får det ändå bli. Ja. Jag har inte tid att leka mer, känns det. Vi har hört att det ryktas om att det finns en liksom gammal lägenhet som är intakt från typ 50-talet eller något sånt. Är det häftigt? Ja, jag tycker det är lite coolt. Ja. Du säljer inte in det jättehårt. Nej, men alltså, det får ju var och en bestämma själv. Men jag tycker absolut att ni ska titta på det. Jag är sugen på den här jävla 50-talslägenheten. Ja, men den ska bli kul att se. Jag är mer sugen på pansarvagn. Du är lite stor, så jag vet faktiskt inte om du kommer i. Inget hade gjort mig gladare. Om jag inte kommer i så får ni köra över mig med. Jag funderar på om man ska hänga där efter i någonting. Eller springa bredvid kanske. Springa? Du får jaga mig med. Ja, men ska vi köra lite pansarvagn då? Ja, men så vi gör det. Ja, det här kommunalrådet äger alltså en pansarvagn. Och när man får möjligheten att åka pansarvagn med ett kommunalråd, då tackar man ja. På vägen ut till hans hus var vi tvungna att sammanfatta våra intryck av den här superprofilen. Han är inte okarismatisk, Daniel Andersson. Han är ju ganska glad i sättet, men han har också intagit lite av en försvarsposition, känns det som. Men han är redan så lite bitsk, fast med glimten i ögat. Ja, glad, men lite irriterad. Ja, det känns som att han ska ta oss till en avlägsen plats för att skjuta oss nu. Inte sätta ett skatt i. Nu ska vi se på skattlösning. Här är hans mansion, eller? Tror han hade svårt att få bygglov på den här korten? Det gick väl på en kvart. Jag ska få bygglov, vi liksom inga problem. Jag gödkände den här. Först tänkte jag att det var den här som var min pass. Och så står den där. Hur många fordon har du registrerat på ditt namn? Ja, jag vet inte. Det är några stycken. Titta, här har ni en jävla Shelby också. Det är ju ett håll käften garage. HD, Shelby, vad är det här för något? Pansarvagn. Det här är ju så jävla sjukt. Men alltså, hur kom du över den här? Försvaret sålde ut såna där för rätt många år sedan. Då var det en polare jag känner som hade en sån. Och jag hälsade på honom då och så tänkte jag, ja men sån där hade ju varit kul att ha. Det är ju inte så många andra som har det. Vad kostar den? Får man fråga det? Nej. Nej? Kostar den över eller under 100 000? Över. Långt över. Säg vad den kostar bara. Sen nu då när den hoppar igång här då så ser jag att det ligger skivor under här. Ja. Då får någon eller några se till att följa med skivorna. Bra. Ska vi se storkillen där om du kommer i. Det är hört där du säger det. Ja. Ber till Gud att han inte kommer in i pansarvagnen. Alltså så här, jag tror inte det är bredden som är det svåra. Jag tror att det är längden. Jag kommer inte kunna vinkla ner mig. Nej, det så, ska jag ju se. Åh, herregud. Är det redan kul? Jag har inte ens försökt. Men titta, galant! Bra jobbat! Det ser ut som att man får klaustrofobi där inne. Är det klaustrofobiskt? Nej. Då kan du gå lite åt höger då. Så jag hoppar ner och så ska vi starta. Ja, det här blir ju svårt att ta sig dit. Ska vi ta kameran och visa hur trångt det är här, Carl? Så nu ska jag försöka ta mig över här då. Och det är ju väldigt trångt alltså. Det kanske är lättare om du kommer ur och så kan gå bak. Nej, här ska jag fixa. Klarar du det så jag är mäktig imponerad, för jag klarar det inte. Finns det någon knapp man inte får komma åt? Ja, det är rätt så långt än så. Ja, det är bra. Nej, det här kommer inte gå alltså. Tjena! Ja, det gick ju bra. Det gick. Fan vad du kan. Är du med skivorna? Ni har förstått skivorna som ska läggas under banden. Perfekt. Varför äger han den här? Nej, jag får in där bakom. Alltså... Ja, okej, man ska ta i lite. Jävlar!
Daniel la plattan i mattan ute på sin egen åker och körde som ett skollat troll över både stock och sten. Efter några fartfyllda minuter i pansarvagnen så tittade Daniel på mig och frågade: ska du prova? Va? Ska jag prova att köra? Ja, visst. Det är en kapplinga. Gasen. Ja, bröms. Ja, ja. Nu ska jag köra pansarvagn! Kapplings. Vad bra ni får köra, Jonathan. Pansarvagn, det känns som att du får parkera. Jag förstår varför du har köpt en pansarvagn. Så är det. Ja. Nej, men det var ju jävligt kul att få åka med dig. Det är ju inte så att alla kanske får den här ynnesten att göra det här. Så nu ska vi försöka visa vad man mer kan göra i Essunga om inte kommunalrådet är jättebjussig. Nej. Tack för att vi fick hänga en liten stund och tack för åkturen. Ja, det var jävligt kul. Då är vi färdiga med vårt möte med starke mannen i Essunga, Daniel. Fantastisk gubbe. Ja. Vi frågade honom, vad ska vi äta någonstans? Mm. Och då sa han, men då ska ni dra till Källströms. Källströms färg och entreprenad är liksom det bästa restaurangtipset, tydligen. Vi har också kommit på att Essunga är platsen där det blåser från alla håll. Det finns inte lä. Vi gör inte det någonstans. Eller som Daniel skulle sagt. Vad tyckte du om maten på Källströms färg och entreprenad? Oväntat gott! Något som gjorde oss väldigt glada också var ju att vi sprang på en poddlyssnare, Erik. Hej på er. Erik är född, uppvuxen och fortfarande bosatt i Essunga kommun. Och när vi äntligen sprang på någon i vår egen ålder fick vi otroligt nog upp förhoppningarna om att få lite bra tips på vad vi skulle hitta på resten av den blåsiga dagen i Essunga. Vad tycker du att vi ska hitta på här idag? Och härifrån. Hur har man kul här om man prompt måste, så att säga? Det är ju en liten kommun. Man får ju liksom hitta på något med sina vänner eller någonting för att ha kul. Vi har inga vänner här. Nej, då är det svårt. Ja, det är det ju faktiskt. Det ryktas om en lägenhet som stått orörd sedan 50-talet. Har du varit i den någon gång? Aldrig. Men alltså det här epitetet då, Sveriges tråkigaste kommun. Mm. Det känns inte som du tycker det är helt fel. Det finns inte så mycket roligt du kan göra i en liten kommun liksom. Men okej, kan du säga någonting vi måste spana in? Alltså en grej. En! Det kan vara vad som helst. Oj, herregud. Men ni har väl pratat om saxen i Nossebro, va? Ja, den har vi filmat. Den var mäktigt. Har ni filmat den redan? Ja, vi har varit där. Ja, då har jag fan ingenting. Jag hade mot Essunga hela sitt liv, men han kan inte komma på en enda sak för oss att göra i Nossebro. Förutom saxen. Essunga kommun. Ja. Kommunen där det blåser från alla håll. Alltså det har det faktiskt... går inte att hitta. Lö. Det känns som att alla vokaler blir ö. Söksön. Här är den stora saxen. Det är ett jävla tjat när vi går runt och pratar med folk om den här jävla saxen. Ja, det var den största saxen i världen. Ja. Alltså Guinness rekordbok. Så den var en sax nu, den vill bara då något slags monument. Ja. Tror de har den här för att Essunga sax? Det var klipskt av mig. Jajamensan. Ja. Blir du äggad när jag skämtar? Ja, men jag tycker det var vast. Ska vi försöka ha kul i den här jävla piskommunen? Alltså nu lämnar vi den här jävla saxjäveln. Nämner någon den här jävla saxen en gång till så blir jag tokig! Vi har hittat platsen i Essunga där det är lä. Ja. Vi kan göra den här resan tack vare våra vänner på Novo. Yes, och resor som vår helt enkelt börjar ju alltid med ett första steg. Så är det. Och nu vill Novo att du ska ta steget mot en bättre pension tillsammans med just Novo. Yes, för de kör en kampanj som heter Steg för steg. Och då handlar det om dagsspar, Jonathan. Precis, då handlar det om att man sparar lite pengar varje dag istället för att man sparar liksom, kanske mycket pengar och sällan. Ja, precis. Så att man får ett jämnt och, vad ska man säga, kontinuerligt sparande som är tillgängligt för alla. Exakt, för det är det Novo menar, att alla kan ju pensionsspara. Ja. Det kanske låter lite trist med pensionssparande. Man tänker att jag ska ju inte gå i pension förrän om svinlänge och så skjuter man på det. Men det är viktigt att sätta igång i god tid. Ränta på ränta-effekt och sådär. Små summor kan bli ganska stora med tiden. Precis, och nu vill Novo ge alla nya medlemmar en pangstart på sitt sparande. Om du blir medlem och anger koden STEG1 så hjälper Novo dig och ger dig 50 kronor att kickstarta ditt sparande med
Och sen så kan man ju aktivera Dagsspar och komma igång med sin pension. Mm. Det tycker vi är viktigt. Ladda ner Novos app, kör igång med Dagsspar och ange koden steg 1 när du registrerar dig. Stort tack till Novo! Nu ska vi upptäcka mer av Essunga. Jajamensan! För att tala sanning så var det svinsvårt att hitta roliga saker att göra i Essunga. Men vi träffade en trevlig prick vid namn Oscar och fick tipset om att det fanns ett mikrobryggeri precis där vi hade parkerat husbilen. Vi fick också tag på en av ägarna till bryggeriet och medan hon skulle ta sig dit passade vi på att köpa lite tilltugg till den stundande pilsnen. Hej! Hallå! Vi har blivit tipsade om att ni är en otrolig charkbutik. Det sägs att ni har en ölkorv som är to die for, så att säga. Vad är det som är speciellt med den då? Den är god! Den är god! Det som är så speciellt med ölkorv. Vi är här för att försöka motbevisa det här om att Essunga ska vara Sveriges tråkigaste kommun. Känner ni till det, liksom, den snackisen? Vi är väldigt aningslås. Jaha. Och det är väl en jävla tur. Två Nikos ölkorv. Ska man kika runt lite mer? Vad finns här? Ostbamse. Vad är det för jävla namn? Bondmorans ostbamse. Man vill köpa den bara för namnet. Ska vi köpa den också? Bara för att den heter så. Ostbamse tar vi också. Menar du att du bjuder på ostbamse då? Ja, ja. På något sätt känns det lite smutsigt. Ja, varför gör du det? För att du är en sjuk man. Ja, antagligen. Tack för titeln. Ha en fin dag. Hej då. Dags att dricka lite bira. Yes. Ett bryggeri mitt i Nossebro, det här är ju jävligt spännande på oss. Är det här? Margaretas verkstad och galleri. Här var det. Det här är Johanna. Tillsammans med sin man och ett annat par driver hon ett bryggeri i centrala Nossebro. Och bjuds det på bira, då tackar man ju inte nej. Och speciellt inte när det inte finns ett enda jävla jota att göra i övrigt. Så här håller vi till. Hur lång tid tar det att göra en tunna? Det tar ungefär 6-8 timmar. Det är ju härligt, då kan man ju få för sig på lördag morgon att ikväll vill jag dricka egenproducerad öl. Ja, men sen måste nog jäsas i 5 veckor. All right! Om 7 veckor vill jag dricka en egenproducerad. Nossans pilsner. Vi testar den här då. Det tycker jag verkligen. Nössan. Vad heter den? Nossan. Nossan. Någon annan ska jag säga Nössan. Eftersom vi är i Essunga så kallar vi den för Nössan. Skål. Riktigt god. Riktigt god. Vi tog ju med oss lite ölkorv. Vi är ju primärt i Nossebro och Essunga för att försöka bevisa att man kan ha kul här. Hur tycker du vi ska spendera resten av dagen och kvällen här i Nossebro då? Oj. Vi har funderat på en liten barrunda. Det finns ju ändå 2 ställen. Ja, du menar den pizzerierna? Ja. Det är de och du som serverar öl. Ja. Vad ska man göra? Vi får njuta av den här ölen istället. Får vi köpa ett gäng? Ja, det kan jag köpa. 8 birar blir kanon. Det blir skitbra. Vi ska tydligen in i någon lägenhet här i närheten som är från 1950-talet. Ah, vet du vilken det är eller? Retro. Ja, exakt. Ja. Ja, men, har du varit där? Nej. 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 Jag men du har hört talas om det. Jag har hört talas om det, ja. Mot 50-talet. Ja. Nu ska vi in i den här 60-talslägenheten. Fick jag höra att det var. Folk har sagt 50. Det är tydligen 60. Jag tror vi kan starta i motvind här. Hon verkar på telefon och vara riktigt kärlek. Kvinnan som sköter retrolägenheten i Nossebro heter Monica och hon var inte alls någon sur kärring. Men vårt första möte med henne utanför lägenheten kunde nog allt gått lite bättre. Skulle vi kunna få sätta på en liten mikrofon på din tröja? Ja då, det är ingen stress. Vi... Jag säger inte att jag inte la ner den. Fan, jag tror jag svimmar. Jag tog fram den och la ner den, men här är den inte. Fan också. Det är sånt som händer. Det är ingen fara för oss. Håll ihop den nu, för fan. Innan istället kommer. Det ganska häftigt. Lägenheten vi håller till, det var så här, kunde bo en präst eller en lärare eller någon sån här kommunal angelägenhet. Det började med det här Retro Nossebro, om ni har hört något om det, ett projekt. Nej. Okej. Det blir en lång föreläsning. Ja. Men det kan ändå vara kul att ha en bakgrund. Vi visste ju inte, men när vi kom upp så tappade vi hakan för att den var renoverad på 60-talet. Så tapeter, färger,
allt stämde. Ja. Så vi inredde ett hem. Här bor en familj. Mm. De är bara ute lite när folk får gå in och snoka i deras skåp. Och det är från 60-talet, då har de varit ute på en promenad nu i 60 år. 70 år. Ja, ja. Lång promenad. Här kommer nyckeln. Här kommer hjälten. Tack snälla. Tack så mycket. Tack. Nu ska jag bara köra ut barnvagnen. Åh jävlar! På Södermalm i Stockholm hade folk dödat från. Ja, det gör de nästan här också. Det är många som vill köpa den faktiskt. Ja. Vad skulle du släppa den för? Inte för någonting i världen. 20 miljoner hade du släppt den. Om vi hade pungat typ 20 miljoner nu, hade vi fått köpa den? Nej, då hade jag ringt doktorn, hörru. Men nu är vi i köket. Ja. Jag ser direkt här en detalj som liksom bryter bilden. Ja, ja, men du ska veta ändå att vi värnar kontanter. Astrid Lindgren känns ju som att det liksom ska addera, men hon spräcker ju faktiskt bubblan här med den nya sedeln. Men jag förbiser den. Ja. Finns det grejer i skåpen och sånt också? Alla skåp. Det bor en familj här. Ja, just det. Jonathan. De är bara ute och går i 70 år. Jag måste vänja mig vid den tanken på att det bor några här. Och här är det någon som har slarvat och inte hängt upp sina liksom, kläder. Det ska vara slarvigt hos en tonåring. Ja, ja, just det. Jag glömde det. Har du blivit så stor? Ja, jag tror vi är äldre än vad du anar. Kanske. Om du får gissa, hur gammal tror du jag är? Ja, 35. 35? Ja. Nej, 47. Sådär, ja. Här är en gammal TV, den är ju skithäftig. Har den HDMI? Det var ju så här att det fanns bara ett program fram till 1969. På onsdagar var det under några år tv-fritt. Mm. För man ansåg att barn inte skulle se för mycket på tv. Det fanns en klokskap på den tiden. Kanske man borde anamma även idag. Ja. Var har vi föräldrarna sover någonstans? Nej, men de sover i bäddsoffan. Det var en väldigt vanlig lösning eftersom nu barnen skulle få eget. Pappan i familjen har inte någon gammal FIB-aktuellt som ligger och rasslar här. Det finns det säkert någonstans. Har du en gammal porrtidning? Porrtidningen, den har vi här. Här är hemliga herrlådan, varsågod. Vad står det? Pin-up? Pin-up, ja. Pin-up, man kunde sätta upp den med nål. Jag ja, det här är en massa nakna tjejer. Det är ganska hjärvt för att vara 60-tal, tycker jag. Åh jävlar, ja, det var explicit det här. Ja, jag är nöjd så. Sen finns det ju ifall det blir öppet. Ja, men det är ju... Om man ska dra en så kallad lyxrunk, eller vad menar du? Ja, det får vara upp till dig. Jag är ju superretro, jag måste få se. Det är ändå... Oh, gode gud, det var mer än vad jag trodde, så att säga. Ja, men det var ju otroligt att ni hade en sån, jag tänkte... Ja, men det är klart. Wow! Det är ju värd om att ska vara liksom autentisk, och papporna hade väl en gottelåda på den tiden liksom. Kan det flytta så jag kommer åt gottelådan? Naturligtvis är man ju svag för telefonen. Det hade varit så häftigt om det var signal i den här. Ja, tyvärr. Ja. Mm. Hej, minus. Jag måste säga att jag är imponerad över hur mycket grejer det var. Här har vi ett gammalt pack med John Silver. En del av de här grejerna har varit med i Monica Zeta-filmen som rekvisita. Jaha. Ja. Monica, vad häftigt var att få se allting där. Jag är faktiskt, jag hade inte så höga förväntningar. Nej. Men jag blev faktiskt rätt golvad av det här. Det är skithäftigt. Positiv överraskning, helt klart. Ja, verkligen. Tack så jättemycket för att du tog dig tid. Vad kul. Ja. Vi är nöjda om ni är nöjda. Monica var precis som alla andra vi träffade i Nossebro. Så himla härlig och vänlig. Riktiga 5-plus-invånare har den lilla blåsiga centralorten. Framåt kvällen begav vi oss till pizzerian Casa Mia för att ta några öl. I ärlighetens namn så var det inget supertryck där en sketen torsdag, men vi fick i alla fall hänga lite mer med vår nya favoritpolitiker Daniel. Oskar som vi sprang på under dagen kom också förbi en sväng, och den första människan vi träffade på i Nossebro, Fredrik, han satt lugnt i ett hörn och läste sin bok. När klockan blivit 23.02 var det dags att kasta in handduken och säga farväl, och när vi vaknade nästa dag i Nossebro hade vi bara en sak kvar att göra. Ett dygn i Essunga! Mm. Folket är kanon, men Essunga är ganska trist. Essunga och Nossebro, det är inte helt orimligt att de får liksom utmärkelser i stil med Sveriges tråkigaste kommun. Det är det inte, men folk har ju tagit jätteväl hand om oss. Vi har ju haft kul! Men det blir ju på grund av folket, ja, inte på grund exakt, av stan. Exakt, exakt. Ja. En person som vi har träffat här i Essunga är Erik. Är också i en ålder när det är dags att verkligen börja pensionsspara. Så ska vi ringa upp honom och ge honom 1000 spänn att starta sitt pensionsspar med. Hos Novo? Ja. Det gör vi.
Hej Erik, det är Jonathan och Niklas som du sprang på igår. Tjena. Vi gör ju den här reseserien tillsammans med Novo som är ett pensionssparsbolag. Och du sa ju att du pensionssparar lite. Men vi vill ändå, bara för att du var så en trevlig kille mot oss och eftersom du är en local sen barnsben, hjälpa dig lite mer på traven i pensionssparandet. Jasså. Vi tänkte kickstarta ditt pensionssparande med 1000 spänn. Och förhoppningsvis så hinner det bli mycket, mycket mer pengar tills du går i pension. Ja men fasen, vad tacksam. Ja, så att det är vår lilla enkla gest som tack till dig. Ja, men tack, ta hand om er och fortsätt med det ni gör. Ja, ha det så bra. Ha det gott. Detsamma, hej. Hej. Med många härliga möten och minnen i bagaget styrde vi husbilen mot Stockholm igen. Folket i Essunga var ju superhärliga, men själva platsen var kanske inte den roligaste man har varit på. Men vi ger ändå Essunga 4 av 10 eftersom vi blev så väl omhändertagna. Vi har verkligen älskat att åka ut i landet och göra den här serien. Och vi riktar ett stort tack till Novo som har gjort det här möjligt. Ta det första steget mot en bättre pension du också. Ladda ner Novo-appen och aktivera Dagsspar. Och om du anger koden steget får du dessutom 50 kronor att börja ditt sparande med. Vi tackar Novo och vi tackar också er som hängt med på den här resan och hoppas att ni har gillat den. Om ni vill se en ny säsong av den här glädjeresan så borde du verkligen ladda ner Novo-appen. Så kanske de låter oss göra en säsong till. Gilla gärna klippet, lämna en kommentar så ses vi snart igen. Hej!